Foto Maja Suslin, TTTTNYHETSBYR approximation NSPORTBLADET 28 mars 2018 klockan 14.31. Petter Nordtuk, 32, fortsätter att vinna. På onsdagen krossade han sitt eget rekord i Sandfjällsloppet över 3 mil och korsade mållinjen i överlägsen stil. Jag är inte i form, säger längdstjärnan till NTB enligt Dagbladet. Petter Nordtuk, 32, har en tung säsong bakom sig. Den norske längdstjärnan har tampats med sjukdomar och formproblem och blev inte uttagen till OS och misslyckades dessutom helt i sin enda världscuptävling under säsongen. Men nu tycks 32-åringen ha studsat tillbaka, i alla fall på hemmaplan. Hjälper lite, i söndags vann han sin första tävling på nästan ett år när han körde hem det 44 km långa flyktingloppet som körs mellan Nordli i Norge och Gäddede i norra Jämtland, och på onsdagen kom nästa skall. Nordtuk vann Sandfjällsloppet, en 3 mil lång sträcka mellan Hauka och Budal, i överlägsen stil och putsade sitt eget banrekord med nästan 50 sekunder. Tiden, klockan 1.11.46, en minut och 18 sekunder före tvåan Didrik Tönses, 26, bra före. Bra vind, så det hjälper lite. Formen, inget speciellt, jag känner att jag inte orkar i uppförsbackar så jag är inte i form, säger Nordtuk till NTB enligt Dagbladet. Det är fortfarande oklart hur han ser på framtiden och om han kommer satsa på nästa världscupsäsong, det tar jag då, men norrmannen medger att han njuter av att tävla igen. Räknar med att han kör VM, ja, jag orkar inte träna hård intensivt, då är det bättre att tävla, säger han. Tönses hade inget att sätta emot. Han erkänner att Nordtuk krossade motståndet och menar att det finns hopp för landsmannen inför nästa säsong. Ja, det vill jag tro, han verkar vara i bra form med tanke på nästa säsong. Jag räknar med att han ställer upp i VM i Seefeld och att han åtminstone kör en säsong till, säger Tönses. 28 mars 2018 klockan 14.30.